Ja, för den första halvleken var en relativt seg historia. Även om Sverige dominerade spelet så saknades det en del i slutfinishen. Och i paus var ställningen 0-0. Men sen hände det grejer. I den 52:a minuten la Sara Thunebro ett lugnt och fint placerat inlägg mot Caroline Seger som hängde i luften en bra stund innan hon satte pannan till och lobbade bollen över Katarzyna Kidrzynek i Polens mål. 1-0, det kändes som en välförtjänt islossning för svenskorna. Och kvarten senare var det dags igen. Charlotte Rolin tänkte rätt. Therese Sjögran hittade Lotta Schelin som satte vänsterfoten till och gjorde sitt 60:e mål i landslaget. 2-0 till Sverige. Det blågula fortsatte dominera även slutet av matchen. Nilla Fischer kunde mycket väl ha ordnat 3-0 med det där skottet, men det blev inte fler än 2 mål. Dock en självklar seger, utmärkt start på VM-kvalet för svensk del. Ja, det blev seger i VM-kvalpremiären här i Malmö, men det satt hårt inne och det var bara 0-0 i paus. Då, Pia, såg du sammanbiten ut. Vad sa du till dina spelare i halvtid? Alltså, vi spelade inte handboll. Vi körde fram och tillbaka. Så här. Vi behöll bollen visserligen, men mot Polens låga försvarsspel så behöver vi få lite fart under fötterna och även i passningsspelet. Och det händer ju lite grann när vi hittar det här djupledsspelet lite bättre som vi var så duktiga på under EM. Sen ska jag ge kredit till Polen som har ett bra försvarsspel och ligger lågt. Sen sa jag också att de beröm för omställningen till försvar, för det hände ingenting där bak. Det är lätt hänt att något slinker igenom, men det gjorde det inte. Och det är vi bra på att... Du hade ju varnat för Polen, men i första halvlek då, när det var så svårt att få hår på dem, hur mycket var det polsk skicklighet, hur mycket var det svensk oförmåga? Såklart lite av både och, men alltså de är tuffa, det här är inte, här kommer de andra motståndarna få lite att bita i. Men sen är det så här att vi ville ha snett in och bakåt, och vi sa, alltså planen är bred, lite vår oförmåga att läsa spelbredden och verkligen ta det initiativet, så att det är en... Det där kan vi bli bättre på. Kapten Seger visade vägen med en nicklobb. Hur skönt var det att se den glida in där? Jätteskönt såklart, det är alltid skönt när man får göra mål. Det blev seger, men det satt hårt inne. Vad berodde det framförallt på? Polen är ett bra lag, alltså man får inte få glömma det heller. De spelar djupt ner i banan. Det är ofta svårt att få hål på såna här som spelar så lågt försvarsspel. Jag tycker det blir bättre i andra halvlek. Efter 2-0 så dör det lite igen. Men överlag så tycker jag att vi gör vad vi ska och vi vinner matchen. Så det är huvudsaken. Vad sätter du för betyg på VM-kvalpremiären? Jag tycker att vi får godkänt.